Ja, kära vänner. Det är mitt i veckan. Det är piglördag. Det är den 9 november. Speciellt datum. Det har hänt en massa saker den dagen. Det gör det idag också. Kanske till och med större saker än någonsin i människans historia. Fantastiskt. Det är mitt i veckan, det är piglördag och det är dags för ett onsdagsmys. Ja, konstnärligt värre. Det moderna kriget ser, ja, det ser mörkt ut för den djupa staten. Man måste exponera vad de håller på med. Det måste man göra under lång tid. Befolkningen är den enda garantin mot att vi hamnar i den här situationen igen. Efter att den djupa staten är om intet gjord. Problemet finns lite i oss själva. Djävulen finns i oss själva. Den gömmer sig i detaljerna. Ja, tråkig historia det där. Självrannsakan är nödvändig under hela resan längs livets väg. Samhället kan bara utvecklas om individen utvecklas. Så är det ju. Ni är fantastiska. Så är det. Och händelserna och deras dramatik. Vad ska vi säga? Det händer lite. Det gör det. Och ni ska ha det allra största av tack för det ni gör i de här sammanhangen. Nu gäller det att så att säga skilja på nyanserna lite grann. Det gäller att vara noga med språket. Det gäller att formulera sig precis. Inte hemfalla åt känsloyttringar i en allt för stor omfattning. Som sagt, tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni hakar på telegramtjänsten och som alltid under poddarna. Och det är speciellt det här nu. Det är det. Många saker som händer parallellt nu. Det är det ju. Free People's Movement är en bra grej att rekommendera för utländska tittare som, eller aktivister på internet. En bra start nu helt enkelt. Ja, här hemma har vi problem med kraftförsörjningen. Man skulle kunna tro att vi skulle undslippa sånt. Men av någon anledning så gör vi inte det riktigt. Kan det gå ut på att man måste från internationellt håll exponera var kärnan på den djupa staten är belägen någonstans? Vilka globalistiska bolagsintressen som egentligen ligger till grund för den geopolitiska utveckling vi ser omkring oss i vår omvärld? Kan det vara så? Sveriges största kärnkraftsreaktor stoppas alltså nu idag i Oskarshamn. Det är ju konstigt kanske. Det är något fel på den där då. Och ja, jag vet inte vad man ska säga i den meningen. Alltså, det är någon turbinskada säger man då sådär. Samtidigt är det problem med strömmen i Avesta. Det verkar liksom som att nätet är instabilt på något vis. Det är den här frekvensstabiliseringen kanske som är ett problem då, eller? Den här lasten i näten kanske, jag vet inte. Hur var det där? Skulle man använda de här hårfläktarna till... Eller det var inte det vad var det han sa, Boris Johnson, den borealis där?
Det har skapat så mycket nordanvind, va? Någonting ditåt i alla fall. Ja. Ja, det där är ju märkligt alltså. Mycket konstigt alltså. Och en sån här dag då, när vi vet den här kraftförsörjningen och vi vet det här med telekominfrastrukturens betydelse och hur Metas roll i förhållande till telekominfrastrukturen, så redovisar Dumsuk då att han sparkar 11 000 anställda. Mm. Och slimmar verksamheten med ett anställningsstopp fram till första kvartalet 21 alltså. Ja. Och ägarbolaget till Facebook, Instagram och WhatsApp har alltså lite kärvt där på något vis. Ja, en av förklaringarna till det här måste ses upp är att de växer så mycket under pandemin alltså. Ja, och då trodde man det skulle vara bestående. Mm. Det var inte så att man ägnade sig åt någon typ av verksamhet som krävde så där mycket folk, och att det var liksom, ja, vad ska man säga, på uppdrag av, ska vi säga, underrättelsetjänsterna kanske. Det har ju framkommit någonstans att FBI och CIA och underrättelsetjänsterna har använt Meta. Mm. Det där är ju konstigt alltså. Det här jallarhornet, kattlaluren, bullhorn. Mm. Och det här med Twitter blev ju inte riktigt bra alltså. Nej. Det blev ju inte det. Ja, det verkar konstigt det här. Det är precis som det var planerat ändå, alltså på något konstigt vis. Men det handlar ju om att exponera, skapa optik alltså. Ja, det här är alltså jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt baserat på en amerikansk stingoperation. Hur mycket sting är det i den här operationen egentligen? Hur djupt måste man gå? Mm. Om vi säger så här, om djupa staten är större än vad vi tror, måste man gå grundare eller djupare då i sitt saneringsarbete för att få desinfektionsinsatserna att verka ordentligt. Mm. Det kan ta längre tid, det kan det göra. Det kan det nog göra faktiskt, ja. Och det matchar inte de dalande intäkterna efter pandemin det här då. De här intäkterna, det är väl inte så att de här techjättarna har använt som tvättmaskiner? Nej. Det är nog inte så, nej. Ja, det kommer ju i så fall visa sig helt säkert. Och, ja, det verkar lite konstigt alltihop alltså. Ja. Det här är ju lite speciellt alltså. Slimmas verksamhet vid anställningsstopp alltså. Ja. Det där är ju lite lustigt alltså. Man kanske kan nästan tänka sig att det här är på väg i en viss given riktning. Lite grann som det här med samhällskritisk infrastruktur när det gäller till exempel kommunikation. Mm. Transporter på vägar. Mm. Energiförsörjning. Mm. Rättssystem. Reguljär militär verksamhet. Ska det här ligga i händerna på enskilda vinstmaximeringsintressen? Är det riktigt lämpligt? Det blir ingen risk alls som uppstår då för utpressning. Mm. Det där kommer vi tillbaka till alltid, tycker jag. Och det är konstigt alltså. Det är ju konstigt. Det måste man ju säga. Mm. Faktiskt. Och det här man säger då i Svenska Dagbladet, att det här då på något vis är ja, konstigt alltså. Med liksom första kvartalet 21. Ja. Men det har ju redan varit. Är det bottar vi pratar om då eller? Jaha, men märkligt. Har de hållit sig med sådana fiktiva människor alltså? I så fall. Det är ju väldigt motsägelsefullt alltså. Mm. Första kvartalet där. 21. Ja. Det var ju det där med, man blev av med Facebook,
identiteten och fick verifiera om sig bara, så fick man börja om igen. Men då måste man visa legitimation, eller jag i alla fall behövde det. Marcus behövde det också, sådär, så att ja, det var konstigt. Och den som inte ville visa legitimationen fick ingen ny. Fanns en sån också. Konstigt. Konstigt. Ja, men så var det i alla fall. Så får man väl tänka liksom lite grann på vad kan det här egentligen betyda för någonting egentligen ens. Men ja, vad är då roten? Ja, till nazismen. Vilka har spridit nazismen historiskt? Ja, även i Tyskland, eller även Tyskland och övriga NATO-länder, och Sverige röstar nu mot fördömandet av nazismen. Ja, det där är ju lite konstigt alltså. Och ja, verkligt märkligt alltså. Det där med, vad säger han för någonting? En inkubator för terrorism. Ja, nazismen får man nästan beteckna som någon form av statsterrorism. För det var, och dessutom det här konstiga med ariseringsprocessen där. Det var ju märkligt. Det gick ju ut och stjäla bemedlade människors tillgångar helt enkelt. Under religiösa förespeglingar eller andra ja, moraliskt tvivelaktiga anledningar till att ta av andra människor tillgångarna. Och som om en händelse hamnar de här människorna inte så sällan i läger då. Och det togs som sig mer av daga också. Och det gjorde ju att återvinningsmöjligheterna av de här tillgångarna blev lite mer begränsade, om vi säger som så, eftersom det fanns liksom ingen part i målet på det sättet. Alltså, nej. Det var ju konstigt. Ja. Det verkar som att det, ja. Det verkar ju till och med han när Hitler, herr Hitler, han verkar ju upptäckt det där också faktiskt. Ja. Konstigt alltså. Vilken märklig riggning allting där verkar vara. Ja. Väst har tappat sina masker alltså. Alla västerländska stater har röstat emot en resolution i FN som fördömer nationalsocialism, nynazism och rasism alltså. Ja, väst bekräftar med det här då ännu en gång då att Ryssland har rätt när det gäller att bekämpa nazismens återkomst i Ukraina. Att en rasistisk nazistregim som har stötts, finansierats och kontrolleras av väst har funnits i Kiev sedan 2014. Och vi har ju skrivit några mil om det här när det gäller just den här nazistjuden Kolomojski där. Det är ju en mycket speciell figur alltså. Det gick ju så långt så att judiska världsrådet tyckte att han skulle uteslutas från religionen judendom. Själva grunderna för det här med vad det här med judendom är för någonting verkar ju helt, verkar ju löst hållna helt enkelt alltså. Verkar ju det. Ja, som entitet betraktat verkar den väl, ja, vad ska vi säga, inte alldeles glasklart definierad ur alla perspektiv i vart fall. Det kan man nog inte påstå att den är. Men det här kommer ju naturligtvis nu. Och det här är ju en, vad vi då kan kalla för statsterroristisk struktur alltså. Det är för våldsamt lättledda människor alltså. Och våldsamt kanske man kan se i både bokstavlig och bildlig mening i det sammanhanget då. Sådär. Och det här gör väl Ryssland varje år och det här motsätter sig det här förhärligandet av nazismen. Och ja, att bekämpa förhärligande av nazism, nynazism och andra metoder som bidrar till upptrappning av samtida former av rasism, rasdiskriminering, främlingsfientlighet och relaterad intolerans. Alltså, ja, man vet ju inte. Det låter ju lite grann som att det var frågan om rena polariseringsjippon. Av någon anledning som kanske möjligen då skulle kunna vara någonting som ligger i linje med den djupa statens modus operandi, alltså att verka utan att synas.
härska genom söndring då i, som i Mellanöstern där med han Picot där då, som ställde till det armeniska folkmordet. Jaha. Mm. Många flitiga små myror i det här sammanhanget, får man ju säga. Ja, och Tyskland har aldrig gått med på det här. Alltså. Det är lite märkligt alltså, kan man ju tycka. Jag har nog... Man kan tänka sig så här att hur långt ska det här behöva gå egentligen? Det här måste ställa sig upp rakryggad och säga nej, det här var fel. Jag har gjort fel alltså. Jag ber om ursäkt och förlåtelse så mycket det går alltså. Och jag ska försöka göra rätt framgent. Och jag har gjort fel därför att. Och sen en tillräckligt utförlig förklaring till varför man har gjort som man har gjort. Jag har inte tidigare förstått att och så vidare. Mm. Kan ju vara någonting. Kanske inte bara ur ett perspektiv. Nej, det är lite grann. Och vi har ju väl bestämt oss för lite grann att tagga ner det här med Calcutta. Och speciellt när det kanske gäller Bodil Hansson. I den meningen. Mm. Det här, alltså, man får ju lätt i intrycket just nu att korruptionen i Calcutta, den uppstod inte när Axel Oxenstierna sa att i Norrland har vi Indien. Alltså. Nej, utan det var först långt senare, inte tidigare, alltså, utan långt senare. Bottniska handelstvånget betydde ingenting i saken. Fast just nu medialt så verkar det precis som att det är den här skiförlirarna, alltså Bodil, som är roten till det onda. De är inte bara liksom... fortsättningen på en kultur som är etablerad sedan 500 år tillbaka i tiden. Och det blir lätt så alltså, att de får klä skott för precis allt, och det är inte riktigt vettigt. Det gör ju liksom inte någonting lättare. Faktiskt. Mm. Det får man nog faktiskt tänka på lite grann nu. Och ja... Man har ju en massa idéer om hur världen ter sig, såklart. Mm. Men oftast så är den ganska snäva, de här ramarna, för betraktelsen. Mm. Och det är väl ett problem alltså. Man ser inte skogen för bara träd. Undligt alltså. Ja, faktiskt. Det här är speciellt nu. Och munkavle via grundlagsändringar i det tysta alltså. Och man vill alltså göra lysande journalistik olaglig. Och ja, det här är ju lite speciellt alltså. Och en lektor i konstitutionell rätt som jobbat med att bereda lagändringen får därför ses som en trovärdig bedömare. Och han säger att publiceringar av den om Sveriges planer på att hjälpa Saudiarabien att bygga en vapenfabrik hade kunnat vara brottsliga om den nya lagstiftningen gällt då och inte från och med januari 2023 gäller nu. Alltså inte 21 där som är förra. Så det är något konstigt med den här 21 från Tumsuck alltså. Mm. På något vis. Mm. Det verkar vara tryckfelsnisse kanske i de här dagarna. Kanske inte ändå. Nej. Och det kan man väl kanske tänka på då, att när det gäller den här historien med Saudi så var det ju massa historier i samband med det här. Mm. Men där var det 2012 alltså. Mm. Och då var jag förresten på anställningsintervju med Must som chef för Afrika-Asien-sektionen. Mm. Ja, det finns ju loggarna, så det kommer garanterat fram med tiden. Mm. Hänt mycket konstigt det där sammanhanget. Och så den där liran som dök upp, den med papperskassen med stål där i. Ja, väldigt. Så det blir en omorganisation på Must. Ja, så var det. Mm.
Tänk om det finns militärer som förstår, som vet, som tänker. Ja. Kanske till och med finns i, ja. Vad sa Florida, va? Donald Trump där. Ja, på något vis också. Ja, det är sant, det är sant. Ja. Var NATO av den här kvarteret också, för mig. Ja. Alla som är med i NATO kanske inte är så för NATO. De kanske anser att den här organisationen gör någonting annat än vad den har uttryckt var till för. Den kanske är en överstatlig organisation som främst verkar för geopolitiska globalistintressens skull, kanske enskild nyttomaximering. Ja, jag vet inte, kan det vara så? Alltså, den har väl i alla fall ingenting med krigsmaterielindustrin att göra. Nej. Och underrättelsekollektivet har väl ingenting med det där att göra överhuvudtaget. Nej. Som sagt, om man ska hantera den djupa staten så är väl att göra det inifrån inte den sämsta metoden, kanske. Nej. Men man kanske måste göra båda dera. Man måste hålla på med folkbildning å ena sidan, politik och andra sidan, och ja, subversiv verksamhet och tredje sidan, kanske, rent utav. Det är nog de dimensioner man måste ha, tror jag. Ja, man bör ju ha tillräcklig tidshorisont också, annars så blir det ju sådär. Ja, det kan nog vara något, alltså. Faktiskt. Och ja, det här beslutet man nu fattar då, varför fattar man det då? Någon tror. Är det någon, vill man skapa någon reaktion när man publicerar det här? När en sån här, ja, om vi ska kalla det för liten drapa, eller ja, publiceras alltså. Och det här med ja, att hamna inför KU. Vad konstigt. Då kan man möjligtvis få en prick, och vill man inte gå dit så behöver man inte. Nej, med konstitutionsdomstol. Vad konstigt att inte vi har det. Det har de flesta andra. Har de missuppfattat? Har de inte minst fördelen liksom med att inte kunna hålla minister ansvarig i någon som helst utsträckning värd namnet? Absolut inte rättsligt. Nej. Varför har de inte insett den fördelen för? Är det för att det kanske inte är någon fördel? Jag är inte helt säker, men jag misstänker att det skulle kunna vara så. Alltså. Det är kanske ingen stor fördel. Och vad säger de här Transparency International? Vad säger de om våra, de här globalistintressena? Vad säger de om dem egentligen? Är de de mest samvetsgranna och moraliskt föredömliga på hela planeten? Nej, det är de ju inte. De är tvärtom. Alltså, de är de mest korrumperade på... Alltså, men där, och därför är det bra att vi har väger upp det då, alltså, med en så exemplarisk statsförvaltning. Men vi har ingen konstitutionsdomstol. Och vi kan inte hålla politiker. Det är ingen risk att de här ja, geopolitiska globala intressena, företagsintressena, att de sätter sig i sinnet och börjar påverka politikerna. Nej. Det skulle inte hända, för då hade ju, som sagt, ni vet, då hade det sagts något, alltså. Så det här med konstitutionsutskott, vad är det för någonting då? I verkligheten, egentligen ens? Är det någonting som, ja, det berör då skådespel, kanske rent av bara skådespel då? Ja, det ser inte bättre ut, alltså. Var det hänt någonting någon gång efter någon har varit ute i KU? Har det blivit någon dramatisk konsekvens för någon överhuvudtaget någonsin? Ja, givet. Det, naturligtvis kan det ju bero på att det är de mest föredömliga människorna som... Ja, det märker man ju, man sätter dit som här på ha fel tariff på boendet, höll jag på att säga. Ja, svenska befolkning. Svenska befolkning, ack, svenska befolkning, ja. Skökan Sveas avkommor, de är moraliskt, ja.
Men de är ju dömda också att upptäcka att den falska solidaritetsaltaren är, kostar lite det här också. Mm. Att leva i lögnen. Ja, självbedrägerit. Mm. Det blir dyrt, sista raden. Ja, faktiskt. Det är så bara. Ja, det är udda tider alltså. Och som sagt, det här med oppositionen i Sundsvall då, väcker nu frågan om politikern Bodil Hansson varit jävig då när de här tog politiska beslut hit och dit, mångmiljonklassen. Och hon samtidigt hade en relation med det kommunala bolaget Skifus, dåvarande Peter Klemin alltså. Mm. Och det här är ju varje dag nu. Mm. Men frågan är om det är Bodil som är problemet. Mm. Det finns ju liksom många sätt att se på det här i den meningen alltså. Och ja, man får väl i alla fall tänka sig då att om man ska vara ärlig då, så börjar redan nu få rätt sorglig klang det här. Alltså, hon får ju alltså klä skott för all skit som har varit sen bottniska handelstvånget alltså på 1500-talet typ alltså. Mm. Men riktigt så är det ju inte i verkligheten. Mm. Inte ens i om man drar ut hela släktleden så kommer det bli så. Nej, alldeles säkert faktiskt. Ja. Så vad är problemet då egentligen? Ja, det är väl de som gör det möjligt då, skulle man väl kunna säga, utan att darra på manschetten. Ja. Faktiskt. Mm. Det är liksom befolkningen själv i någon mening här som har med saken att göra. Ja, det var inte så att det fanns någon demokrati att tala om då heller, men ja. Man var mycket lättare om man fick en syndabock, och man hade ju det där med offentlig spöstraff och hej och hå liksom. Mm. Och det mättade ju en del sinnens törst efter den typen av företeelser. Och de som var törstigast var naturligtvis de som var mest moraliskt föredömliga. Mm-hmm. Eller var det tvärtom? Mm. Det är liksom att dansa på gravarna, det tyder inte på någon stor moralisk föredömlighet. Och därför har vi också så att säga beslutat oss för att vi taggar ner det under förklaringen av att det ger inget stort intryck av mogenhet. Sen må det vara så att man känner så i alla fall, men man måste liksom lägga band på sig. Vad är det nästa då liksom? Är det okej att slå ihjäl någon bara för att man ska hämnas? Eller måste man förstå att det kanske inte är okej? Mm. Vilken oförrätt har man rätt att slå ihjäl någon för då? En hur liten som helst kanske det inte tar med tiden då? Mm. Jag vet inte, jag tror det är fel väg att gå för samhällsutvecklingen på något sätt. Jag tror man ska akta sig för och all den stund man börjar känna att det här börjar bli för mycket, då ska man snabbt ta fasta på den känslan och bena i den och undra vad fan liksom, ja det är så. Mm, men det är lätt hänt där att rusa med. Nu jävlar ska de få, nu ska vi hämnas och så vidare. Ja. Som sagt, det är bättre att mörda att Hillary Clinton på sekunden. Det fattar vem som helst att det är en dålig idé alltså. Mm. Då blir det inte mycket uträttat på djupet alltså. Desinfektionsmedlet är inte ens subkutant alltså. Det är bara att borsta av sig. Mm. Så är det. Mm. Och jag skulle alltså råda Bodil Hansson till en mycket djup uppriktighet i vad som nu kommer. Och det måste vara den minst smärtsamma vägen framåt. Och även om den kommer innehålla oerhörda mängder lidande naturligtvis. Men jag känner ändå någonstans alltså, att uppriktighet är ju vad det är. Va? Den står man ju fast vid. Och då vet man det. Då kan man vara trygg i det sen. Och det tror jag är viktigt i de här lägena. Och det är också viktigt för alla att förstå att den som uppriktigt söker förlåtelse ska ges förlåtelse. Det går inte att backa historien på det viset. Nej. Så är det också. Mm. Och den här uppriktiga förlåtelsen, den innebär ju då till exempel att man som i Bodil Hanssons fall då
som i all sannolikhet alltså, så jag vet då var alla liken finns begravda, alltså var alla dåliga saker finns. Hon kan säkert peka in någon på olika förhållanden som skapar en situation som inte är önskvärd för samhällets långsiktiga hållbarhet. Så är det ju alltså. Och det måste man tänka på nu. Vi kommer precis in genom dörren till den spelplanen nu. Ja, speciellt alltså. USA tänker inte på freden i Ukraina utan tänker på förstörelsen av Ryssland, och vem som tänker åt USA sen urminnes tider, det är ju deras första delstat såklart. Det är ju det. Man kan väl säga så här att när USA bildades då hade Axel och gänget redan varit i farten en bra stund med att hålla på och fundera på hur man ska komma åt ryska naturresurser. Så är det ju. Och det är ju liksom som det är bara. Och Biden-administrationen har någon form av idé om att Zelensky ska falla till föga här nu och börja förhandla. Och han har ju till och med öppnat för det nu här. Och så fick han en Oscarsstatyett där också. En riktig skådespelarutmärkelse. Inte det, är lite insinuant kanske rent utav. Vad kan avsikten ha varit med det där, tror jag? Ja, jag vet inte. Och den här djupa staten då, den har ju inte så mycket att välja på längre överhuvudtaget. Nej. De har allt mindre handlingsfrihet. De har inte haft någon handlingsfrihet värd namnet på bra länge nu. Och vi kommer naturligtvis tillbaka till det här valet då. Ja. Och som sagt, det här med Kinas roll i det här och det gamla Sverige och svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter, Myrdal, den här försvarsministern tidigare, ambassadören i Sverige där. Telekominfrastrukturen är nog bättre att den ligger hos Ericsson. Övervakningsstaten i Kina. Ja, det är tur de har skaffat sig effektiva datorer numera. Snabba rackare helt enkelt. Ja, det är speciellt alltså. När det gäller det här valet då, så mönstret av fusk hamnar nu alltså allt mer i ljuset av verkligheten. Det skapar ju en obestridlig bevisning. Ja. Man kan belägga då förekomsten vid upprepade tillfällen. Över tid. Det kan man nog göra sedan rätt lång tid tillbaka i och för sig, men jag tror att de, 2018, 2020 och 2022 tror jag att de kommer utgöra tre paradexempel i den meningen alltså. Och ja, man får ju nästan intryck av att någon har tänkt till ordentligt här alltså. Hur är det där egentligen? Om valdata i Brasilien skickas idag alltså, iväg för granskning där till deras konstitutionsdomstol. Det är militären som gör det. Det verkar som militären har förberett det här på något vis. Det gick ju snabbt att samla in det där. Märkligt det där. Och det här med Brasilien och Portugal. Ja, André Oscar där, han reste ju där till Portugal. Fast han skulle ju runt jorden, men det blev inte så. Nej. Kan de ha sålt vapen och konkat runt på sånt från Sverige kanske till Portugal, jag vet inte. Kan det vara så?
Ja, för det var ju någonting med Portugal och Brasilien vid den där tiden, va? Och liksom var det lite rörigt i statsskicket på något vis. Någon måste ju hålla miliserna med vapen då på den tiden. Mm. Jag vet inte. Men det skulle de väl aldrig, de har aldrig gjort sånt senare heller. Ja visst, vi ger ju de här vapen till Ukraina nu då. Men det är ju inte sånt liksom, det har inte med det att göra. Det är inte alls någon teater det här. Som de är tvingade att spela för att exponera sig själva. Nej. Ja, ja. Vem kontrollerar de här röstlängderna egentligen som valen bygger på? Ja, i Sverige är det ju skattemyndigheten. Där ligger förresten valmyndigheten också då. Som har en jävla händelse. Ja. Just det. Ja. Det på något vis anar man nästan om man fuskar med röstlängderna. Man börjar, tänker man att Facebook kan skaffa sig massa bottar. Mm. Skulle Skatteverket kunna skaffa sig bottar också? Mm. Och genom det, eller den metoden, skaffa sig röstlängder som kanske inte var så där 100. Det är ju praktiskt om man har någon miljon så där med identiteter som man kan ta av då, så att säga. Och har man dessutom ingen spårbarhet på valsedlarna. Ja. Vi sa det från början när det gäller det amerikanska valet där, att de fuskade på precis så många sätt. De kan nog tro mig. Det är många. Det är många. Mm, många, många. Mm. Men det skulle väl aldrig göra. Ja. Vem kontrollerar den här valdatan? Alltså, då? Mm. Det är väl aldrig så att den där går att snappa upp och förvanska och sådana där grejer. Nej, de här myndigheterna är ju säkra. Vi vet ju det från Transportstyrelsen att det där är ju tillförlitliga instanser alltså. Mm. Och MSB som la upp nycklar och instruktioner till det här VMA då, viktig meddelande till allmänheten i molnet. Mm. Det råkade bara bli så att någon hackade den här. Ja. De här rösträkningsmaskinerna som inte får vara kopplade till internet, är inte det fantastiskt alltså? När man nu hävdar att de är utsatta för hackning från demokraternas sida. Hur gjorde de då egentligen? Kom någon med kofot och bröt upp dem då eller? Hur gick det till? Hade de björnligan mask och sina nummerskylt på sig också? Kanske. Det är mycket märkligt alltså. Man ska kunna säga att optiken börjar bli rätt klar alltså. Så det är inte så långt kvar nu. Nej. Underlaget är tillräckligt stort. Mm, så är det alltså. Finns full spårbarhet på valsedlarna? Ja, hur är det där egentligen? Om de här valsedlarna trycks i större mängder till exempel, och kan de här verkligen säkerställas som att de tillhör en viss given röstande individ alltså? Det är en bra grej, annars går det ju att fuska helt klart. Mm. Ja, det jag vet inte. Kanske. Ja, kan icke-röstande identiteter kapas då? Mm. Ja, det har ju lite att göra med spårbarheten. Det spelar ju ingen roll för någonting. För de kan ju stjäla vilka som helst. De kan göra det precis som de vill utan spårbarheten. Spårbarheten är ju en förutsättning för att andra ens ska vara aktuellt att diskutera. Det är fundamentalt alltså i valsammanhang. Och därför har inte vi det. Säger det någonting egentligen? Ja, vi måste ha valhemlighet, ja. Ja, så inte folk får reda på att man röstar på det redan. Då kan man få stryk på stan, liksom. Mm. Och det är inte alls så att polisen ska se till att folk inte får stryk på stan för den sakens skull. Nej, det ingår inte i deras uppgifter på något vis. Mm. Valhemligheten är inte alls ett kvitto på det totala misslyckandet för statsapparatens upprätthållande av det vi skulle kunna kalla för demokratiska principer. Valsäkerheten alltså. Mm. Jag vet inte. Börjar det inte bli lite sådär öppet mål nu alltså? Mm. Ja. Kan röstande identitet kapas då?
Men det kan de ju göra också i så fall. För att det inte finns någon spårbarhet. Då är det ju inget hinder. Det är bara att köra liksom. Ja, det där är speciellt alltså. Det här är saker som man inte har förstått innan. På den sidan eller från den sidan som bekämpar den djupa staten. Man har inte hajat det här från början. Men en sak verkar helt klar, att när Kina hade så där uttryckt att Xi Jinping uttryckte att man hade kommit till rätta med korruptionen inom statsapparaten och kinesiska kommunistiska partiet. Vi kommer ihåg hur den här före detta presidenten leddes ut där. Där kom en riktig vattendelare alltså. Precis som när Ryssland mättade sönder luftrumsförsvaret i Ukraina. Det var också en vattendelare. Och nu kommer den här då. Med valet då, som vi har sagt, ska vara den stora grejen i det sammanhanget. Och vem vet då det här? Han sa ju Donald Trump då i ett tal här förleden då att man skulle ta tillbaka senat och representanthus i år då och Vita huset 2024. Det där är ju konstigt. Det måste man ju säga alltså. Dessutom måste han ju rensa republikanska partiet där. Det här kollapsande demokratiska anhanget, det får nog reda sig bäst det vill alltså. Men en annan fråga är ju det här att hur de här partierna alltså, vilken roll fyller de egentligen om de ändå röstar på personer så ofta? Det verkar mest vara något filter alltså på så vis. Och en detalj som man nog ska tänka på nu här, det är att den här situationen som nu är då. Och det verkar som att Kevin McCarthy där är i liksom position för att bli talman här. Och som sagt, de här partierna verkar liksom lite konstiga. Det verkar vara någon bromssystem ungefär. Jag menar, här röstar vi bara på partier och man röstar knappt alls på personer. Redan det är ju att det infördes inte alls många år sedan. Det där med personvalsmöjligheten. Och då var det ju liksom partifiltret avgjorde allting. Det var ju liksom ingenting att göra något åt. Och lite grann verkar det vara så i USA fortfarande. Men det verkar ju helt vansinnigt alltså. Hur ska man hålla det? Ska man hålla ett parti ansvarigt då alltså? Hur går det att utkräva ansvar så då? Måste det inte finnas en möjlighet att utkräva ansvar kanske? Det verkar som man hela tiden har byggt det här systemet med syfte att det inte ska gå att utkräva något ansvar. Kan det ha varit en tanke? Kanske är det meningen att hela det här folkbildningsprojektet faktiskt ska göra så att människor reser lite på huvudet och blicken och tittar lite mer framåt, lite uppåt kanske rent utav. Ja, jag vet ju inte. Och som sagt, man får ju intrycket då att man kan inte säga att det finns ingen möjlighet att partierna har tjänat ut sin roll i förhållande till väljarkåren. Det är ju konstigt alltså. Det går inte att resonera individer emellan och ta reson alltså. Förstå att ett argument har bättre bäring på verkligheten utifrån den grund som anges. Det går inte att göra så alltså. Och det kan man säga så här, och spelar det någon roll om man klär de här sen då i olika partikostymer? Det verkar ju vara det lilla problemet i så fall. Om de har clowndräkt eller Batman-dräkt på sig, det kanske inte är så viktigt. Det verkar vara det andra kommunikationsinslaget som verkar avgörande i den delen. Det är märkligt alltså. Och en detalj i det här som man ska tänka på, det är ju, vi har också talmannaskapet på tapeten, det här med Julia Kronlid. Alltså det,
Och nu är det risk för att vara elak igen. Alltså, men det kan inte vara meningen att det ska verka förtroendeskapande hos den svenska befolkningen. Det finns ingen möjlighet. Alltså. Det är ju fan oskickligt beteende hos den som tror det. Alltså. Mm. I talmannen för Förenta Staternas representanthus, allmänt känns som talmannen för huset och ordförande för representanthuset då. Ämbetet inrättades 1789 genom artikel 1 avsnitt 2 i USAs konstitution. Vi har ingen konstitution där. Vi har grundlagar istället. Vi har ingen maktdelningsprincip med tre delar som kontrollerar varandra och motverkar korruption. Nej, vi har något som heter folksuveränitetsprincipen, det vill säga all offentlig makt utgår ifrån folket, och redan där är det ju fel eftersom ett folk börjar och slutar väl knappast någonstans. Det måste vara en befolkning på en yta. Det är ju ett mer definierat begrepp, men man kan säga så här att om man folket, jaha. Ja, men definitionen folket då. Vad börjar och slutar det folket någonstans då? Rent definitionsmässigt. Annars kan ju Skatteverket sitta och göra mycket identiteter de vill. Det kommer ju inte att spela någon roll, för det är inget olagligt med det alltså. De har finner elektroniska anmälningar, titta. Ja, och så vidare, och så vidare, och så vidare, och så vidare. Mm. Alltså, som sagt, konstruktionen som sådan får nog vid det här laget anses vara ägnad att gynna de här enskilda nyttomaximeringsintressena på lång sikt alltså. När man får vara lite saktvärdig om man inte ser det nu. Helt enkelt alltså. Ja, talmannen är kammarens politiska och parlamentariska ledare och samtidigt dess ordförande, de facto ledare för organets majoritetsparti och institutionens administrativa chef. Talmannen utför även olika andra administrativa procedurfunktioner. Med tanke på de här många rollerna och ansvarsområdena så leder talaren vanligtvis inte personligen debatter. Den uppgiften delegeras till andra ledamöter i kammaren från majoritetspartiet. Talmannen deltar inte heller i regelbundet i golvdebatter. Och sen kommer en lite latcho detalj här. Alltså. Konstitutionen kräver alltså inte att talmannen är en sittande medlem av representanthuset. Talmannen behöver inte överhuvudtaget vara liksom inröstad i något sammanhang. Och vem som är de facto ledare det republikanska partiet. Jag är inte säker på att det är så jävla oklart alltså. Jag tror de flesta förstår det nu alltså. Det har framgått alltså. Det var till och med en lång och stor kampanj som gick till och med i svenska medier om vem det handlar om. Ja, det var det till och med också. Undrar varför det var så. Ja. Och även om varje talare hittills har varit då, så att säga, medlem av representanthuset, så behöver det inte vara så. Talmannen är tvåa i USAs presidentlinje efter vicepresidenten och före senatens president pro tempore. Ja, det är frågan om den här McCarthy där då. Och hur man kan ställa till det där. Det blir ju lite motsägelsefullt, för han är ju liksom inte partiledare. Nej. Det är ju konstigt alltså. Det är ju konstigt. Och det är ju det här med partierna. Ska det gå att göra så ens alltså? Är det rimligt? Folket har ingenting att säga till om alltså. Men de kan ju anställa en gubbe som partiledare. Ja. Och det kan ju någon med ett särskilt utpräglat intresse för det ena eller andra göra. Hur blir det då? Blir det rimligt? Och vi med vår konstiga modell för det här, den här folksuveränitetsprincipen som inte passar med övriga världens logik, och vi håller oss med den därför att vi tror faktiskt att vi är lite smartare än vad resten av omvärlden är. Och att vi har en medveten upplyst befolkning. Det finns vissa indikationer på att politiker tidigare har ansett att den svenska befolkningen inte är så väldigt upplyst och så väldigt medveten. Ja. Det finns vissa smala, enkla, tunna skulle jag säga. Ja. Svaga indikationer rent ut sagt alltså.
Husets nuvarande talman då är demokraten Nancy Pelosi, Nancy Pelosi fanns alltså, från Kalifornien. Hon valde sin fjärde mandatperiod som talman den 3 januari 21 alltså. Det är samtidigt som Donald Trump sparkar de här, eller vad ska jag säga, som det anställningsstoppet då. Från, ja, dumsuck. Ja, den första dagen av den 117 kongressen, ja. Hon har lett det demokratiska partiet i kammaren sedan 2003 och är den första kvinnan som är talman i USA. Det öppnar ju en del möjligheter här onekligen alltså. Och alla har ju sett redan nu då att de här röstningarna igår, de hade ju, var ju oerhörda problem, och inte minst i, ja, det var några swing states där till och med. Och som sagt att de hade utsatts för hackningsattacker utan att vara anslutna till internet. Det får de inte vara. Hur gick det där till egentligen alltså? Va? Var inte det lite konstigt? Lite i alla fall. Så. Det borde ju någon kunna reagera lite på. Ja. Ja. Bilden av att hela demokratin står på spel har reproducerats i tidningarna. Nyanserandena har fått lite utrymme. En stor del av analyserna har i takt med att opinionsundersökningarna pekat åt republikanernas favör skuldbelagt väljarna mer än demokraterna. Att förenklat säga att väljarna bryr sig mer om pengar än värderingar är att misstänkliggöra deras moral och missförstå deras bevekelsegrund. Alltså. Det stämmer att inflationen för vanliga icke-privilegierade amerikaner är mer ett samtalsämne vid middagsbordet. Den är verklig. Plånboksfrågorna är viktiga. Samma sak med kriminaliteten. Vissa amerikanska dagstidningar skrev så sent som på valdagen att det är rubrikerna som fått väljarna att frukta brottsligheten. Men invånarna i amerikanska storstäder behöver inte läsa tidningen för att se kriminalitet som ett problem och sätta trygghet högt på priorlistan. Prata med amerikaner på gatan i New York, Los Angeles, Chicago, Portland, San Francisco, Seattle, och de ger sina exempel på varför. Det stämmer inte heller att väljarna inte bryr sig om värderingsfrågor. Frågan är bara vilka då? På valdagen visar sig abortfrågan till demokraternas lycka hamna högre på agendan än den gjort i opinionsmätningarna inför valet. Den med en upptagenhet kring värderingsfrågor som den om vikten på av en hälsosam demokrati innebär inte per automatik en röst på demokraterna. Det beror på vem du frågar alltså. Det här med partier verkar vara lite på utförslöpande. Det här är ju ändå Svenska Dagbladet som jag läser det nu. Ja, en klassisk amerikansk värdering är förresten uppriktighet, ärlighet alltså. Ja, det är ingen svensk dito alltså. Det kan man ju säga alltså. Ja, en svensk värdering. Ja, ärlighet, alltså uppriktighet. Nej. Vi befinner oss inte i en situation där vi hade inte kunnat befinna oss här om det hade varit en svensk värdering. Ja, värd namnet. Man skulle kunna säga att uppriktighet och ärlighet anses vara värdelöst av den svenska befolkningen. Som ändå på något märkligt vis tycks kräva av. Och det beror väl på att de har så mycket lön liksom. Och därför ska de göra någonting som för befolkningen i stort. De kan inte föreställa sig att de går dit och tar sin lön bara för att de är likadana som resten av befolkningen. Det är inte så att ett land får, eller en befolkning får, den ledning som befolkningen förtjänar. Ja, det är ju lite sådär alltså. Ja, det demokrater som har försökt vara uppriktiga med hur saker ser ut och kritiserats då. De är lite mer svenska, alltså, lite mer Clinton-Soros liksom. New Yorks demokratiska borgmästare Eric Adams har till exempel anklagats för att vara dystopisk när han omtalat kriminalitet i New York som ett stort problem. Partiets taktik har hela tiden varit att behålla optimismen utåt. Ja, när har en politiker varit uppriktig i den meningen att tala om att det här var ju mindre lyckligt?
lyckat och vi har gjort följande analys och så att säga. Men en politiker är väl nästan, ska man säga, en veritabel bortförklarare helt enkelt. Mm. Sådär, ja. Ja, det där är speciellt alltså. Så sent som på valdagen sa Nancy Fancy Pansy att hon trodde att hennes parti skulle överraska. Och det tror jag också den kommer göra, fast inte på det sättet innan det här är slut. Problemet är att trovärdigheten försvinner när överraskningen uteblir alltså. Ja, eller också var det förväntat att det skulle bli just så här till exempel. Med att nu gick det kanske inte så bra med valfusket i alla lägen. Nu försöker de dra ut på tiden för att få in ett valfusk i alla fall då. Mm. Och frågan är alltså, är det verkligen så att man inte har kommit ihåg? Michael Lindell, han säger ju i alla fall att vi spelar ju in allting och nu vet de det. Så får vi se om de vågar då. Mm, ja, vi får väl se. Vi får väl se. Mm. Ja, man vet ju inte. Ja. Demokraterna har en oangenäm tid av självrannsakan framför sig. Ja, det, i det stora, i det lilla alltså. En eftervalsanalys av svidande frågor av sorten, har vi tappat kontakten med väljarna? Har vi svikit dem genom att ignorera de frågor de finner viktigast? Har Biden agerat som en president för både demokrater och republikaner som han svor att han skulle vara? Var valresultatet lika mycket ett hot mot demokratin som ett hot mot oss? Mm, jag vet inte. Provocerande frågor som ändå förtjänar att ställas. Majoriteten av de republikanska kandidaterna i mellanårsvalet förnekar eller ifrågasätter valresultatet 2020. Ett förhållande som demokraterna med rätta låter varningsklockorna ringa kring då. Men att framställa det som att hundratals republikanska kandidater tror på omfattande valfusk och det egna partiet är demokratins fanbärare, det är ingen lätt väg framåt alltså. Men det är svårt att tro att Hillary Clinton och det där gänget är seriösa. Det är inte så lätt som man tror. Nej, det är det faktiskt inte. Speciellt inte mot bakgrund av att också den demokratiska makthavare ifrågasatt valresultatet och system och principer som burit den amerikanska demokratin i sekler. Ja, och det är väl lite grann för USA som för Sverige det här kan man väl säga då. Utan att överdriva faktiskt det här. Alltså om befolkningen i stort inte har förståelse för det här med maktdelningsprincipen och varför man har en sån överhuvudtaget. Och istället då tror på att det är jättelämpligt att ha en monark. En monarki alltså. En demokratisk monarki alltså. Jag menar, vad fan liksom. Om man inte har fattat att begreppen är så urvattnade de kan bli av en anledning. Vem har gjort det här? Vem är den språkmässigt fiffiga pappan bakom de här kreationerna liksom? Mm. Ingen nämnd och ingen glömd alltså. Mm. Men det är språkvårdat. Helt säkert. Mm. Det svenska språket är alldeles rakt och sträcker sig ända till himlen för de som kan använda det. Sa kineserna en gång i tiden, vad konstigt. Mm. Undrar varför de förstod det så bra. Ja, det är lite udda. Ja, valsäkerheten är dessutom en fråga som många väljare tar på allvar utan att för den skulle köpa allt Trump påstår. Mm. Ja, här i Sverige har vi inte kommit så långt att vi har insett på riktigt då att vi måste faktiskt ha lite valsäkerhet. Alltså vi kan inte vara utan spårbarhet. Vi måste kunna säkerställa valet hela ner i, så att säga, på individnivå hur lång tid som helst då i princip, men ett par år i alla fall efteråt alltså. Mm. Nu har inte vi så av någon anledning och vi har ingen maktdelningsprincip, vi har ingen konstitutionsdomstol, vi har ingen konstitution. Mm. Är det konstigt att Robert O'Brien säger det handlar om det svenska rättssystemet, eller verkar det vara helt självklart alltså att när man hör det och lägger upp det så att han säger väl inte det han egentligen menar är väl inte då att ni är en sån jävla skock idioter så det är tveksamt alltså om ni har något existensberättigande efter så här lång tid. Man skulle kunna tolka det så om man vill vara lite vad ska vi säga, mindre vänlig då kanske. Mm.
Ja, som sagt, valsäkerheten är alltså en fråga som många tar på allvar. I Sverige tar vi inte den på allvar. Vi har ingen aning helt enkelt. Och att avfärda de här väljarna som tar valsäkerheten på stort allvar som valförnekar, det hjälper ju inte långt alltså. På samma sätt som det inte hjälper att byta samtalsämnen när väljarna tar upp saker man egentligen inte vill prata om. Om demokraterna inte inser det här kommer det att bli svårt för dem att återvinna väljarnas förtroende. Man kan säga så här att det går ju inte. Systemet är ju byggt så att de måste mörka ha. Så det är samma sak med det här systemet i Sverige. Det är bara det att det är 10 resor värre. Det är ju så. Det är ju liksom ingen tillfällighet att de här globala företagen som beter sig på det här viset kommer just från Sverige. Mm. Eller som någon jag pratade med häromdagen säger så här, det har ju varit jävligt skickligt av dem att göra så här. Mm. Ja men eller hur? Det var skickligt gjort. Exploatera. Mm. Här ska jag nog söndring. Ja. Ja, det beror ju på hur man ser det. För det är deras egen nyttomaximering. Så tycker de, många människor tycker att det där är bra alltså. Ja, Florida tjänar som avskräckande exempel för demokraterna. Ron DeSantis återvaldes inte bara som delstatens guvernör utan knep också distrikten Miami-Dade och Palm Beach som historiskt sett var säkra demokratiska fästen. Amerikaner som aldrig hade kunnat tänka sig att rösta republikanskt tidigare, de gjorde det nu. Ja, det kan man ju undra hur det här kommer sig alltså. Det är ju verkligen konstigt. Mm. Speciellt alltså. Kina i det här läget, vad gör de? Jo, de kommer att fokusera sig på krigsförberedelser med landets säkerhet som övergripande mål här alltså i en allt mer instabil och osäker tillvaro, förklarade president Xi Jinping alltså. Och man kommer nu att vidta omfattande förstärkningar av sin militära träning och förberedelse för alla typer av krig, sa han på tisdagen igår i statliga tv-bolaget CCTV. Mm. Ja, vad ska man säga? Det trappas upp. Vad ska det bli av allt det här? Ja, kan man fråga sig. Och som sagt, Associated Press då, AP då, uttalar sig alltså bakslag och ännu en dålig nyhet för Trump och det svenska Dagbladet och jag vet inte, ja, som sagt, man får väl kanske någonstans tänka sig också så här, vad, om det nu är som vi sa tidigare det här, man måste liksom, det går inte att sätta desinfektionsmedlet subkutant liksom, om det är, ja, sitter jättedjupt i vävnaden, det går inte. Så. Det är lite grann som, det är ungefär som kortison liksom. Det handlar om att kristallisera vävnaden, då måste ju sätta prick då. Sådär liksom. Mm. Ja, vad konstigt alltså. Kanske det är så här också med den här amerikanska militären som är nu, vad det nu är för någonting, som deltagare i det här. Bevakar de konstitutionen på något sätt eller? Mm. Det måste kanske, innan de intervenerar, måste det kanske finnas en totalt säkerställd rättslig grund. Mm. Den där Fetterman alltså. Det där är konstigt. Mm. Det var senaten, va? Mm. Har det varit någon sån här idé om att det skulle... Det var någonting med Washington, va? Och delstat, var det inte så? Jag tror det. Jag tror det var så i alla fall. Mm. Men det där var konstigt, minns jag. Verkligen konstigt, alltså. Mm. Riktigt märkligt. Mm. Och hur är det där med fullbordad gärning? Ja, alltså, om man ägnar sig åt brottsprovokationer då, så kan man väl säga så här, då, i alla fall när det gäller narkotikasammanhang, då är det ju liksom leverans och hela skiten som måste ske och så måste det vara. Ja,
fullbordad gärning liksom, på något vis. Mm. Man ska bevisa att det här har pågått en tid sådär, och det ska liksom redas bakåt. Att man har förbrutit sig mot konstitutionen. Då får man nog fan visa på ett mönster ändå. Mm. Ja, det där med att bilda delstater har fört känsligt alltså. Ur det konstitutionella perspektivet. Det kan vara tur om inte har någon folksuveränitetsprincip alltså. Jävla tur alltså. Mm. Ja. Det är speciellt. Mm. Undrar jag vad det kan bli av det där. Ja. Och det där med talmannaskapet, det är ju också märkligt alltså. Kevin McCarthy där. Ja, han lär ju vara insatt i vad som gäller och så det är inte det, alltså. Men som sagt, det kanske är mycket som ska spelas ut. Det kanske är många saker som ska exponeras. Det kanske är ännu mer optik som måste klargöras för att det här ljuset från verkligheten ska tränga ner på djupet och få sin desinficerande verkan. Mm. Kan det vara så? Kan det vara på något annat sätt ens? Ja, det får man ju verkligen fråga sig. Och det lär komma några dygn nu som inte är så särskilt lika några andra dygn som har varit på, ja, under människans historia alltså. Mm. Som sagt, det är som det är just nu. Mm. Det är bara att vänta i det här alltså. Och vi får se. Men det är planerat. Så säkert som amen i kyrkan. Mm. Och de har stora datorer. Mm. Och vi ser inte alla perspektiv som enskilda individer. Finns inte en möjlighet. Så är det ju. Mm. Ja, ja. Riksbanken uppmanar bankerna att vara återhållsamma med stora utdelningar och aktieåterköp. Alltså skriver banken på sin stabilitetsrapport som publiceras på onsdagen idag. Alltså. Och Riksbanken varnar för att Sverige nu befinner sig i en mer instabil finansiell miljö. Det har enligt myndigheten över tid byggt upp stora sårbarheter i det finansiella systemet. Ja. Mm. Och de har naturligtvis inte motverkats då om de har byggts upp så här. Och varför har de inte gjort det då? Mm. Ja, det kan väl ha med att systemet är tillväxtberoende att göra. Eller? Och det i sin tur beror kanske i någon omfattning på att ja, det nominella skuldbeloppet innehåller inte sin egen kostnad för ränta alltså. Så räntan urholkar det nominella beloppet vad det lider alltså. Ja, ja, alla pengar går till räntan till slut alltså. Mm. Ja, ja. Det handlar i första hand om bankernas exponering mot högt skuldsatta kommersiella fastighetsföretag, men även om de höga skuldsättningen bland hushållen. Påfrestningarna på många aktörer i det finansiella systemet är nu tydliga, skriver Riksbanken i sin stabilitetsrapport idag. Mm. Ja, det är speciellt alltså. Mm. Det verkar vara ett problem onekligen. Och sanning och verklighet alltså, det där är liksom svårt för många fortfarande alltså. Enskild sanning, det är ju vad det är alltså. Och verklighet, det är allt och nu. Mm. Verkar lika liksom, allt det. Mm. Det där är svårt att hålla isär alltså. Och undrar, det är nästan så det känns som att det har varit avsikten alltså. Lite grann som det här med folksuveränitetsprincipen och en demokratisk monarki liksom. Alltså väljer vi kung? Nej, så gör jag inte det. Nej. Nej. Det här är märkligt alltså. Det får man ändå säga. Ja, bankerna vet alltså att det här systemet har fallit ihop alltså på grund av likviditetsbrist i realekonomin, eller realekonomisk likviditetsbrist, och alla pengar drar in i den finansiella delen av ekonomin alltså. Mm. Ja, finansiell tillgångspris, inflation. Mm. Ja. Realekonomisk
deflationsbaserad stagnation. Tillsammans stagflation. John Maynard Keynes som inte hört talas om det. Alltså. Jävla fin teoribildare det där. Alltså. Ja, glömde bort det där med pengarna. Att de äter upp sig själva. Ja, vad dumt. Så tokigt. Ja, det är ju konstigt. Tokigt det kan bli här i världen. Ja, och som sagt att Sean Penn ger Zelensky sin Oscarsstatyett alltså. Det där är ju lite konstigt alltså. Ja. Vem är bästa skådisen där alltså? Och vem spelar egentligen på vilken sida i det här just nu? En sak får vi nog räkna med, att man kommer inte åt den djupa staten utan att göra det inifrån alltså. Det lär inte krylla och skallbytte där, nej. Lite grann är det ju så. Det är inte det här med att skvallra ner varandra då. Ja, på den nivån. Ja. Vad konstigt. Och han som jobbat Kolomoisky också, nazijuden där. Och som sagt, använd gärna sökrutan på bloggen och slå in Kolomoisky så kan ni läsa massor om Anders Åslund och gänget där. Alltså. Den ryska ambassadören i USA säger att Kiev planerar en smutsig bomb eller en provokation nu här. Och två ukrainska organisationer har fått den här uppgiften då. Och man är då i färd med att sensätta en provokation som involverar en smutsig bomb eller en kärnkraftsincident alltså. Det är en artikel som publiceras idag då. Och idag står vi inför hotet om en strålningskatastrof. Kiev planerar att begå en provokation genom att explodera en smutsig bomb. Och detonation av en sån radiologisk explosiv anordning kommer att ha en storlek som kan jämföras med en explosion av ett kärnvapen med låg sprängkraft alltså. Vi börjar inte kriget, vi sätter stopp för det. Frågan är hur långt USA är villigt att gå. Kommer det att kunna stanna vid en farlig linje, frågar han retoriskt. Det ryska sändebudet i Washington upprepar att han i mer än 8 år har konstaterat att Kiev-regimen konsekvent massakrerat folket i Donbass. Nynazism, russofobi, masskränkningar av mänskliga rättigheter har blivit ryggraden i de ukrainska myndigheternas politik. Ja, det där är ju liksom... Och så säger man så här också då, att förorenade territorier kommer att förvandlas till en uteslutningszon för på ungefär 30-50 år. Och det fattar inte vad han snackar om liksom, i det här sammanhanget. Är det inte 500 miljoner år? Eller några tusen åtminstone? Vadå 30-50 år? Hur med det här avfallet då? Liksom? Nu är det ju väldigt motsägelsefullt här. Men vadå 30-50 år på halveringstiderna? Det är något som absolut inte stämmer i den här. Det är kraftigt motsägelsefullt helt enkelt. Ja. Vadå verkliga innebörden av det? Jag vet inte. Och då spränga en smutsig bomb. Vänta nu här alltså. Så. Hiroshima Nagasaki? Nej. Ingen aluminiumoxid där också på marken innan? Nej. Ja, jag vet ju inte det, men det brann ju en del, alltså det har för mig i alla fall. Det kan vara fel. Ja. Som sagt, deras arbete är i slutskedet av de här två operatörerna. Så Kiev har den nödvändiga tillverkningsbasen, den vetenskapliga och tekniska kapaciteten samt lager av uran-235 och plutonium-239 som är huvudkomponenterna i en kärnladdning, står i artikeln. Men lite konstigt det där alltså, varför återgår man till uranbomber plötsligt då? Precis som i Hiroshima Nagasaki. I övriga sammanhang har alltid kärnvapen handlat om vätebomber.
Nu är det plötsligt så verkar det konstigt här. Håller de på med någon slags folkbildningsteater? Jag vet inte. Det verkar ju nästan så alltså. Ja. Ännu farligare scenarier då, som Kiev betraktar, är en provokation vid kärnkraftverk. Alltså belägna inom territorium som kontrolleras av Ukraina. Ja, det här kan leda till en olycka jämfört med Tjernobyl och Fukushima-katastroferna som världen ännu inte har återkämt sig från till av det här då. Antonov. Ja. Det där är ju liksom... Ja, jag vet inte. Konstigt alltså. Och Washington, de bara ruskar på sig och kallar de här varningarna falska och grundlösa. Och det där är ju liksom lite märkligt. Tänk om det är så att de här reguljära krafterna i Kina, Ryssland, Turkiet och USA. Faktiskt kommunicerat frågan också redan. Man vet ju inte. Det gick inte så bra för han barnhandlaren där nere i Turkiet. Nej, gjorde inte det va? Som sagt. Det är ju lite så. Till och från här i världen. Som sagt, det här med att återställa Ukrainas status som kärnvapenmakt. Alltså, det är ju lite sådär kanske i dagens läge. Men det är som det är. Just nu i alla fall. Och man får väl säga att en av de saker som kommer fram i samband med det här valet. Det är ju, eller reser sig mot horisonten, en mörk skugga där. De här partierna alltså. Liksom en organisation där som inte väljarna förmår påverka. Det är en egen organism där som lever på något vis. Och det är insynsskyddat ifrån väljarna. Det är skandal på skandal på skandal inuti de där. Konstiga grejer med verkställande utskott och så vidare. Bodil har ju varit lite fart i de här sammanhangen. Hon kanske känner till lite om det där. Det är nog många som skulle vilja lyssna på vad hon har berättat. Faktiskt. Men säg så här då, vi kan vända på det. Så här. Vilket vill man helst se? Att Bodil sitter och grinar i 100 år. Eller vill man skulle man hellre sitta, menar jag, i 3 timmar och hon ärligt berättade vad hon vet. Om man frågar. Men det är ju inget val ens. Alltså. Man får tänka sig för alltså. Och man var för jävligt försiktig med vad man önskar sig nu. Alltså. Inte bara ur perspektivet att de här datorerna mäter preferenskartor på ett sätt som vi inte kan föreställa oss. Nej. Det är ju så alltså. Det är ju så. Faktiskt. Det är lite eljest alltså. Det måste finnas ett ansvar som går att kräva ut någonstans. Och som sagt, Zelensky säger att han är öppen för förhandlingar med Ryssland nu. Ja, som sagt, ett keynesianskt bolag, Kenyans bolag har utsatts för ett bedrägeri där 250 000 överförts till ett svenskt konto. Mannen som äger kontot döms för grov penningtvätt. Men bolagets skadeståndsbegäran avslås. Ja, det där är ju lite speciellt alltså. Man får väl nästan tänka, det här med skadestånd, svensk skadeståndsrätt. Ja, det rättssystemet är också, det är samma där. Jag vet inte, det kanske pekas tydligt alltså. Spotify skär ner, alltså sparkar personal. Techjättarna verkar ha en höst som är så där alltså. Det är lite som Demokratiska partiet nästan. Ja, faktiskt, fantastiskt värre. Ja,
Och uppvärmningen i Sverige sker dubbelt så snabbt som på jorden i genomsnitt, syns på tv-apparaterna då, eller syntes igår. Och ja, för vad då liksom? Nu är det dags alltså. Ja. Alltså det, hur ska man få människor att tro på att det klimatutvecklingen går sex gånger så, eller dubbelt så snabbt som på jorden i övrigt i genomsnitt alltså. Just i Sverige. Det är någonting som är lite så där alltså. Just i Sverige alltså, det är liksom som en liten i några avseenden kan man säga att klimatet är lite annorlunda, det är det ju. Och uppvärmningen kan man ju kalla, det hettar till lite alltså. Så kan man ju säga också alltså. Ja, ur det perspektivet, men det är kanske inte riktigt det perspektivet man menar. Och är det perspektivet man menar, ja då är det ju så liksom. För så är det ju. Väldigt mycket dubbeltydigheter alltså, är det inte det? Jag tycker nog det, lite mer än vanligt faktiskt, helt enkelt. Ja, och skräckporren vet ju inga gränser då, med andra ord. Och demokraterna segrade i viktiga delstater. Den här Johan Fetterman vinner i Pennsylvania enligt flera medier alltså. Ska man kanske tillägga. Men det kanske är så att han måste vinna det där på fusk. För att ja, till exempel det här med och skapa en ny delstat. Den har ju redan gått igenom kongressen och den lilla propositionen eller det lilla förslaget. Just det. Och då är det mycket lättare för den amerikanska militären att agera efter honom. Så är det ju. Men nu vet vi ju inte riktigt det här. Vi får se hur det blir helt enkelt. Ja. Enligt flera medier, ja. Som sagt. Medierna var de som utsedde eller som utsåg underlivsporslinet till resident. Det är väl ingen annan som har gjort. Och Donald Trump har ju inte heller conceded, gett upp då, va? Nej, han har inte gjort. Därför kan han väl inte säga att han ställer upp i valet 2024 heller då. Om man hävdar på någon form av logisk konsekvent kedja att det var valfusk då, så kan han ju inte erkänna att han förlorade. Nej, det går inte. Så det är konstigt det där. Det finns liksom, det finns en dubbeltydighet i de här grejerna som är lite märklig. Men det kanske finns en förklaring. Det kanske finns en förklaring ändå. Vinna tillbaka, 2024. Så där talmansgrejen här. Ja, jag vet inte. Och sen det här med militären. Märkligt alltså. Mycket märkligt skulle man kunna säga. Ja, Edward Snowden har postat en video igår på Twitter. Och det handlar om en före detta CIA-agent som berättar hur CIA styr och manipulerar journalister. Och den är från 1983, alltså det här är inte årets upplaga alltså. Det har hållit på en stund alltså, det har utvecklats en hel del över tid, kan vi vara helt säkra på. Vi har egentligen aldrig upplevt någonting annat heller, så det är bra med den saken. Och det är inte så många människor idag som fortfarande lever som har gjort det. Det har alltid varit på samma vis i de här sammanhangen. Ja, och nu är det ju väldigt konstigt alltså, men här, riksdagen ger för låg skuld alltså. Regeringens höstbudget ger för låg skuld. Det är ju konstigt. Och det är för låg enligt regelverket för finanspolitiken.
Verkar återigen ha någon form av koppling där med skuld. Det är ju tillgångar alltså. I det här systemet då. Problemet är ju där tillväxtkravet då. Skuldtillväxtkravet. Som liksom hur man än gör med tiden kommer att ge en exponentiell räntekostnadstillväxt. Det är ett problem alltså. Även om man inte vill erkänna det. Men det är ett problem. Har det med det här att göra kanske? Kan det vara något annat? Nej, det kan det inte. Ja, det blir ju mycket retoriska frågor i de här sammanhanget. Så är det ju också. Ja, allt ska avgöras i Arizona, Nevada och Georgia alltså. Och det pågår alltså rösträkning här och det blir en rysare i senaten. Och enligt New York Times så, ja, så är det så pass jämnt i flera delstater att det slutgiltigt resultat kan dröja i flera dagar alltså. Valnatten har med andra ord inte blivit en segervåg för republikanerna som man hade förutsagt då. Nej, för det är ju faktiskt mediekanaler som talar här alltså. Och som sagt, vi vet inte hur det här är tänkt att spela, så det är ingenting man kan sälja ut på förhand. Men vi kan ju säga så här att det är ju inte oändliga handlingsfriheter vi pratar om i manövern. Nej, det är det inte. Så tidshorisonterna är rätt korta alltså. Vi pratar ungefär nu i alla de här sammanhangen nu. Ja, och det här konstiga liksom med svenska medier i det här. Som sagt, alltså teknikstrul i Arizona ger nya vingar åt valfuskryktena. Alltså strulande rösträkningsmaskiner i Arizona gav på valdagen upphov till en våg av nya icke-underbyggda anklagelser om valfusk från högerhåll. Det rapporterar flera medier också. Okay. I området Maricopa meddelande valmyndigheten att 20% av maskinerna drabbats av tekniska problem, men undersöks samtidigt att väljarnas möjlighet att rösta inte skulle påverkas. Alltså. Ja, det här är ju liksom, ja, speciellt alltså. Flera medier alltså. Ja, det där är ju tjusigt, gulligt liksom. Och som sagt, ja, det här med valfusket, vilken roll det kommer att få. I Brasilien där med den här konstitutionsdomstolen där. Och valdata. Kanske, jag tror vi har sagt det då tidigare då, att det skulle vara en förlaga, för att Myanmar räcker ju inte så. Vad händer om den här konstitutionsdomstolen kommer? Är militären så grundlösa då som de lämnar in där? De gör ingen undersökning själva om det här är liksom bara... Ja, de vet att konstitutionsdomstolen har ingenting att göra ändå på dagarna, så de kan lika bra sysselsätta med det här då. Ja, det har inget syfte egentligen med, bakom att skicka in den här valdatan för granskning och utvärdering. Ja, det är konstigt alltså. Ja, på fredag den 11 november kommer tre fartyg att lägga till i frihamnen. Det är nederländska fregatten HNLMS Tromp, den danska fregatten HDMS Esbern och Snare, Esbern Snare och norska underhålls- och bunkerfartyget Måd. Fartygen går under NATO-flagg och ingår i Standing NATO Maritime Group 1. Det där är ju lite konstigt. Ja. Tromp, ja. Ja. Och Snare. Fälla, alltså på norska. Ja. Måd. Det fanns en drottning Måd. Drottning Mådsland. Sydpolen.
fanns en expedition där, va? En båt som heter Svabeland, tror jag. Ja. Det skedde någon gång det här också. Var inte det här i samband förresten med norska ockupationen där? Det var ju konstigt i tiden där, fast när expeditionen var liksom förberedd. Redan innan den här ockupationen. Det verkar som någon har tänkt till på båt. Nu verkar någon ha spelat dubbelt igen alltså. Mm. Vad gör de egentligen där nere ens? Gör de någonting eller? Vad är de där bara eller vad? Vad är det där egentligen ens? Ja, det kan man verkligen fråga sig. Och det är ju på fredag alltså, den 11 november. 11 november, 11 november. När var den här ölhalskuppen förresten? Mm. Kristallnatten där. Nej. Nazist, nej. Den här oktoberrevolutionen, den var i alla fall den 7, just det. Måndag. Mm. Fast det hette oktober, men det var liksom, det var en annan kalender där, så det var en förskjutning där, lite lustigt. Så speciellt. Det verkar på något vis som att det är någon global signalverkan eller ett signalspel eller en globala värdeladdningar som rör sig runt det här nu. Ja, verkar nästan så. Det är någon som har tänkt ordentligt, känns det som. Eller också är det bara vi, vår allmänna förvirring, som egentligen inte förstår så mycket. Mm. Det är nog det ena. Eller det andra. Mm. Vi får väl se hur det är. Så. Vi är antingen nians jävla sneseglare alltså, eller så är vi ju inte det alltså. Mm. Jag blir nästan lite förundrad här alltså. Mm. Men en båt med namnet Tromp, det är ju lite skojigt ändå alltså. Och en som heter Fälla och en som heter Måd alltså. Ja. Mm. Som sagt, mäktig i strid alltså, milda Matilda. Ja, och det här med blodmånen alltså. Mm. Ja. Det här är fantastiskt alltså. Och demokraterna skäl mellanårsvalet alltså. Ja. Och Gateway Pundit tycker då att kommunism kommer till USA här nu, och brottslighet och inflation och ja, jämmer elände alltså. Mm. Ja, en sak som är bra med svenskar också, de kan hålla käften och tiga still. Mm. Ett falskt tålamod, och ibland har det utvecklats till ett riktigt tålamod också. Mm. Det kan vara bra att ha ibland. Ibland ska man inte rusa med känslan. Det här går ut på att få människokänslor. Det är klart att svensken börjar klättra lätt på vägen. Lätt klättra på vägarna om det handlar om den egna plånboken. Det brukar ju vara så. Mm. Ja, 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 ja. Ja. Mm. Som sagt, nu är det spännande tider alltså. Ja, nu blir det väldigt annorlunda skulle jag vilja påstå. Och man har beslutat sig från italiensk sida att då den nya regeringen där stoppar migrationen och sådär. Och de här Soros-finansierade NGO:erna som ja, håller på med, ja, som är reseanordnare alltså för migranterna. Mm. Det är konstigt det där. Konstigt, konstigt, konstigt. Så Sverige är ändå världens mest Clinton Soros lojala land. Ja, jag vet inte. Det verkar som att det går så där med de här elitmänniskorna. Alltså. Mm. Rothschild och Soros och så vidare. Mm. Konstigt alltså. Och det här Ericssonbolaget Vonage verkar få lite, så att säga, dålig publicitet och dryga böter dessutom alltså. Ja, det får man väl säga är lite speciellt ändå. Mm. Ja,
Det är en hel massa saker som händer alltså. Och ja, systemet är helt kört nu alltså. Det är korta tidsintervall det här rör sig om nu. Och vi får fan hoppas att det inte blir för stökigt helt enkelt. Och det kommer inte bli heller tror jag. Jag tror att det är välplanerat det här. Det känns så alltså. Och det är hela tiden nya grejer som man inte har sett då alltså. Mm. De har hela tiden ett steg till. Och det är ju faktiskt väldigt förtröstansfullt, det måste jag säga alltså. Ja, och våra banker är vad de är och ja, när Xi Jinping åker till ja, Saudi och petrodollarn åker ut genom fönstret alltså. Det där är ju som det är alltså, nu faktiskt. I slutet på året kommer han åka dit. Mm. Och det där är ju ett väldigt problem alltså. Det här med Saudiarabiens redovisningsplikt av amerikanska statsobligationer. Mm. Noll. Ingenting behöver de redovisa. Mm. Har Kina någon form av ekonomiskt samröre med dollarvalutan? Om man lägger ihop de där två, hur blir det då? Om de bestämmer sig för att det ska göras någonting med USA hit eller vad ska nu, så ska de bomba båda två då på en gång. Mm. Mm. De tar med sig NATO och gör det alltså. Mm. Då är det bra att Sverige gått med där i så fall. Mm. Eller? Vi ska kriga för amerikansk ekonomi som bygger på en fiktion. Mm. Som aldrig någonsin går att få till verklighet. Mm, nej, jag vet inte om jag tror det är så lätt. Att få gehör för det. Ens i Sverige. Faktiskt. Mm. Ja, som sagt. Det här med att man... ja. Har dataproblem vid valen. Fast de inte är kopplade till internet. Mm. Det är ju jätteseriöst alltså. Mm. Faktiskt får man nog säga. Och så visar det sig då det här med ridsporten då. Mm. Hur har det där gått till egentligen? Vad är det där för någonting? Vad är det där för någonting? Mm. Det är ju som det där med pedofiler och övergrepp på småpojkar i Vatikanen. Ja. De där avarterna finns där. Offren finns. Inte på andra ställen i samma utsträckning. Såklart inte. Nej, det är ju så alltså. Har skrämt och tystat många under lång tid. Alltså jätteföreningarna kräver åtgärder nu. Det gäller Svenska Ridsportförbundet. Mm. Den där verksamheten är nog rätt beroende av spel kanske. Mm. Undrar om det är mycket svarta pengar där. Mm. Vet jag inte. Med samhällsnyttan det gör. Mm. Uppvägs den de problem som de där verksamheterna skapar. Mm. Är det ett litet jobb att sanera det där, man tror. Ja, det kan man fan fråga sig alltså. Det kan man, ja. Mm. Ja. Som sagt, det är speciellt. Det är mycket speciellt. Något annat som är speciellt i vårt historiska arv när det gäller vikingarna. Och då har vi som vanligt tagit upp den här rökstenen igen alltså. Och det här med Aurik och Erik och handelsvägarna upp genom Roslagen, Rådmansö, Runmarö och så vidare. Mm. Rådmansöland är mycket speciellt. Mm. Vi tänker oss lite corner där. Det skulle vara lite piffigt med en liten corneravslutning på den här ja, delen av spelet alltså. Mm.
Det gäller att hålla linjerna nu alltså. Mm. Nu måste man faktiskt bestämma sig. Mm. Antingen är det några som försöker göra någonting åt det här. Mm. Och det handlar om folkbildning. Och det bygger på en amerikansk stingoperation. Eller också är det inte så. Det finns ingen djup stat ens. För finns det en djup stat så finns det några som försöker motverka det. Frågan är stor. Den delen av helheten är växer den. Är det fler som ser problemen? Fler som förstår varför de lösningar som presenteras aldrig egentligen är några lösningar? Nej. Det verkar vara så att det ligger i tiden. Faktiskt. Det måste man ju säga. Ja, och det verkar tyvärr så för Elon Musk och att ja, han konfirmerar då att de Twitter-anställda har sålt såna här verifikationer bakom, eller under disk så att säga. Mm. Inte det speciellt. Mm. Lika som köpare där tror jag. Ja, udda alltså. Kineserna hävdar att man borde utreda de amerikanska biovapnen i Ukraina alltså. Och det tycker naturligtvis ingen annan att man ska göra. Nej. Det är alltid samma. Alltid samma lilla gäng. Ja. Som inte är något små heller. Alltså, så, det är ju ändå så att säga, den delen som är tillsammans med Donald Trump i USA. Och sen är det... Ja, Xi Jinping har ju rent hus, säger han i alla fall. Hon kan ta en på orden kanske, ja. Mm. Vladimir Putin, han är så galen så går inte att säga något om, eller så kanske inte är så riktigt då. Det kanske är svenska medier som är galna istället för Vladimir Putin. Jag vet inte riktigt hur man ska se på det här. Udda, verkligen udda. Ja, faktiskt mycket anmärkningsvärt det här som tid betraktat. Och ja, det här med Kristersson hos Erdogan, jag vet inte liksom. Och man har då, ja, på något konstigt vis på en bild då, eller en film där från Rapport alltså. Och Kristersson, han är ju precis som han räcker upp över skoskaften alltså. Och ja, vad ska man säga alltså. Det är som det är nu. Och Martin Stens har gjort ett skojigt klipp och kunde inte låta bli att skoja lite med det här då. Och Donald Trump, han röstar i Florida där vid Mar-a-Lago där. Så röstar han på Ron DeSantis och så står det då upp i Svenska Dagbladet då liksom att den här konflikten mellan dem är... Varför gör de så där? I rengjuta hopp i massorna då, de forna massorna kanske. Kan det vara det? Verkar det finnas en uppgivenhet? Vi läste inte det i måndags, häromdagen, förrgår. Det verkar finnas en uppgivenhet när demokraterna röstar. Och det var ju ändå inte... Det kom fram sen liksom på något vis. Alltså, det med valfusk var inte att tänka på. Nu har alla sett att det var strul och de hade datastrul. Fast de inte kopplade till internet alltså. Och inte hopkopplade med varandra heller då. Alltså i något nätverk där. Ja, det där är ju väldigt speciellt. Det får man väl säga. Helt klart alltså. Ja... ja, precis. Det här med hur lång tidslina. Alltså, oron för inflation är alltså den största stressfaktorn bland amerikaner alltså just nu. Och då är det ju kanske lite pinsamt då att de inte har klart för sig vad inflation är för någonting. Det är ungefär på den nivån alltså.
Men som sagt, de här enkla grejerna, lite enklare grejer med val och sånt där, det är i alla fall klart till stora delar nu. Det är det ju. Mm. Och Mike Lindell, han säger uttryckligen rakt av nu att vi följer varje val med i cyberrymden, alltså så. Det är avlyssnat allting. Och bara så ni vet, det är bara att förhålla sig till det nu. Mm. Och det kan de inte göra så mycket åt, alltså. Och vi lär ju få ett par dygn nu framgent med rätt mycket svängningar i de här sammanhangen. Och som sagt, Turkiet firar 100 år då snart nästa år. Och med freden i Lausanne då är det då 1923, alltså. Och Saren, han ville ju inte ha något krig inspelande omkring ryska gränser där och så. Han ville ju inte ha någon sån där härska genom söndring metodik i gränszonerna där. Det gick ju ut på hålla konflikt, alltså. Det var inte han så förtjust i av förklarliga skäl, alltså. Nej. Så hade han ju otur där med telefonen, jag hörde. Mm. Det var någonting med någon sån här Ebenholz-telefon med guldinläggningar och något sånt där. Jag tror vi har tagit upp det några gånger faktiskt. Och som sagt, vi skrev en lång drapa i för länge sedan om det där. Och har ju skrivit 100 draper om det här. Alltså, egentligen samma textstycken som byter plats liksom. Bara. Och vad är det här för någonting? Hur länge har hållit på? Vad var syftet och så vidare? Och i det här får man nog säga att Turkiet saknar ju inte liksom någon roll i den här geopolitiska utvecklingsförloppen då, som vi ser framför oss då, om vi läser historien också då, så. Men kan man säga så här, Wallenberg är ju alltid inblandat då. Och då är det då Gustav Oskar Wallenberg som är liksom helt plötsligt blir då hamnar i Konstantinopel som minister, alltså 1920 där, och han känner nog till den här freden i Lausanne lite grann, och han känner nog till Sykes-Picot också, han känner nog garanterat till ryska revolutionen, och eventuellt så kan man ju misstänka att Recep Tayyip Erdogan känner till den här historien han också. Och vad som hände i Turkiet vid den här tiden är någonting som Recep Tayyip Erdogan faktiskt av rätt uppenbara skäl då, och anledningar tänker bringa i stor klarhet där, alltså. Mm. Och det här med Kemal Atatürk där. Hur kan det där ha varit egentligen med Wallenberg hängande över axeln? Mm. Och det förstår man ju att det där är ju liksom som att svära om Ingvar Stenmark, alltså. Mm. Ungefär, alltså. Barndomens idoler liksom. Ja, men sådär. Ja, han vill till skillnad från den sista ryske tsaren. Han till skillnad från honom så vet han alltså vad Turkcell och Vodafone är för någonting och varför. Han hade inte riktigt klart för sig vad Eriksson var för någonting, den här sista ryske tsaren, alltså Nikolaj. Det verkar rätt uppenbart faktiskt. Mm. Jaha. Och som sagt, det handlar ju mycket om valet i USA. Och det är av förklarliga skäl just nu. Och det här är någonting som håller på. Och Bodil polisanmälde ju igår där. Och vi tar och försöker dra lite fortsättningar på det här istället för att tracka Bodil hela tiden. För det har vi inte mycket för. Va? Det är liksom säkert inte särskilt lustigt det där. Så, som hon upplever just nu. Och det ska vi väl ta hänsyn till. Det är inte... Det vore bara så mycket bättre att hon kände att hon... Ja, men, det går ju att lämna det bakom. Så här, liksom, men att ställa sig upp i det här läget istället och säga så här, det är helt mors, alltså.
ja, jag hajar och jag tar på mig vad som är att ta på sig. Och jag berättar vad som måste berättas för allas bästa. Det fina med det här landet just nu är att konkurrensen är helt obefintlig av när det kommer till rättframhet, uppriktighet och ärlighet. Det går att briljera med att göra ingenting nästan. Det är bara att ge fan i att vara så mycket tvärtom. Det är ju det liksom. Så man får inte, man får knappast ens bli förvånad om det reser sig upp om ett tag då, ett antal människor som faktiskt har varit i kakburken big time och säljer ut resten då. Det är liksom en alternativ som inte är uppe någon annanstans, kan jag ha en känsla av. Men svenska folksjälen är ju vad den är också. Och man kan ju lätt tänka sig att det finns rätt många som är rätt spyfärdiga på sin egen vandel och handel genom exempelvis yrkeslivet. I ljuset av verkligheten idag. Det är en jävla skillnad, kan man säga. Det kan man utan vidare konstatera. Och naturligtvis är det israelerna som har avlyssnat då fyra EU-länder, Grekland, Spanien, Polen och Ungern. Och som sagt, vad sa Benjamin Netanyahu om fan som hade bestämt där egentligen? Det var lite oklart, va? Nej, det var det inte kanske. Nej, det var ju det. De var ju djupa staten. Ja, just det, precis. Ja. Och du, men vänta här nu. Hade israeliska telekombolaget Bezeq där. Vem köpte de hårdvaran ifrån? Jaha. Alltså, det är samma. Jaha. Jag hade ingen aning. Ja, men det var, han blev mutad också. Så var det inte en Thyssenkrupp och så var det en jävla ubåt där. Vänta. Vänta. Skulle det kunna ha varit en setup? Ja, just det. Det skulle det kunna vara. Det var inte avsikten att sätta Netanyahu. Nej. Det var andra sidan som det handlade om. Ja. Det var skapat verktyg alltså. Jaha, ja, men så kan det ju vara. Det är klart alltså. Ja. Och man får ju faktiskt... ja. Blåst är nog bara förnamnet för den israeliska befolkningen i de här sammanhangen. Alltså det kan vi ju konstatera. Faktiskt. Och roten till det onda sitter ju inte i Mellanöstern på det sättet alltså. Och nu är det alltså amerikanskt mellanårsval och Kina klarar med sin självsanering. Och nu får vi ju se var det här tar vägen och hur det tar fart alltså. Och det kommer gå enligt plan. Det är också helt jävla säkert. Ja, och vi kan väl konstatera då att en finansminister väntar på en krasch, och hon heter Svantesson enligt grindvakten Kärvenka, och jag vet inte vad man ska säga om hans det här pladdrandet längre. Det verkar liksom, ja, som sagt, speciellt nu. Och Evelyn de Rothschild har dött 91 år gammal alltså. Hjälp. Vad ska rymdödlarna säga nu alltså? Vem är det som tar över det där nu då? Vet man det? Ja. Det där är ju konstigt alltså. Och i Tyskland flyttar man på ett medeltida krucifix från Münster för det här G7-mötet alltså. Och ja... Det var ju konstigt för sen år 14 eller 1540 har alla medlemmar i Münster stadsråd svurits in framför medeltida korset alltså. Inför samma kors förhandlades den västfaliska freden som gjorde slut på 30-åriga kriget fram alltså år 1648. Hur var det där liksom, det här med axelmakter, det börjar ju bli liksom någon annan innebörd alltså. Det är liksom stort av på det snart alltså. 1648, ja. Och vad sa Richelieus efterträdare där?
Vi pratade om det förra gången. Man samlade alla Europas statsmän och statschefer så här på en båt. Då skulle man, ja, skulle man överlåta rodret i Oxenstierna. Va? Mm. Ja, det är konstigt det här alltså. Det är många konstiga tecken alltså. Så. Mm. Och som sagt, ja, före Oxenstierna fanns det ju ändå ett, ja, ett botniskt handelstvång. Mm. Ja, vad ska man säga om det liksom? Och ja, brasilianska ledare och militären rapporteras alltså planera och släppa bevisning för det här korrupta valet den här veckan då. Och nu överlämnar de här handlingarna till konstitutionsdomstolen också. Mm. Det där är ju lite märkligt. Alltså, är det förberett det här eller? Och som sagt, hur var det där? Finns det några svenska kopplingar till Portugal och Brasilien? I Brasilien verkligen, finns ju oerhörda mängder investoranknutna företag eller investoranknuten verksamhet. Ja, det där är ju verkligen konstigt alltså. Mm, faktiskt. Och ja, och i det säger man då att inflationen är alldeles för hög och det krävs fler räntehöjningar. Och kommentatorsfältet vrider sig av skratt liksom. Bring it on liksom, tycker vi. Ja, det är klart. Det är klart alltså. Mm, inflation, ja. Ja, man vet ju inte. Det här är ju liksom lite löjligt då. Och jag tror inte att nationalekonom är någon sådär jättebra grej att stoltsera med framgent. Alltså. Faktiskt inte. Det är nästan som man kommer bli betraktad som sagt färdig alltså, för att ha svalt det där. Faktiskt. Det vill jag nog påstå alltså. Och Ankaraborna är positiva till svensk NATO-medlemskap, fast det gick inte så bra det där då. Verkar det som. Det verkar gått lite smått. Så. Och ja. Vi får väl se vad det landar i och vi har en enormt spännande tid framför oss nu. Och vi befinner oss i ett utvecklingsförlopp som kommer vara omvälvande bortom allt vad vi tidigare har varit med om helt enkelt. Så är det bara. Och i goa gubbars land då, eller goa gubbars stad, så fryser man politikers arvoden i 2 år då. Och alla är naturligtvis väldigt nöjda med det. Jag tycker det är en fin insats då och kommer förändra väldigt mycket. Nej. Inte det heller, nej. Mm. Och det här med Portugal och ja, portugisiske presidenten och den här Lula och ja, Brasilien som var portugisk koloni och den här världsomseglingen som Wallenberg låg bakom. Men han hoppade ju av i Lissabon där. Det här var ju den tiden där det var lite, ja, konstigt liksom. Faktiskt. Eller inte så konstigt. Jag tror till och med det finns på Wikipedia som man kan lägga ihop det där. Det är ju lite speciellt alltså. Ja. Det är ju som det är. Ja, jag vet inte. Expressen och det är speciellt det här med pengarna alltså. Det är ju lite sådär i tiden. Mm. Det är dyrt att vara svensk även efter nyår, skriver någon stjärna Viktor Bartkron där. Och jag vet inte. Vad är egentligen SD för någonting? Jag får intrycket av att det är en kartong. Mm. Den är tom, faktiskt. Den är tom. Mm. Så är det. Och man behöver ju faktiskt inte ha någonting i den där kartongen. Nej.
Man kanske kan stoppa i någonting i kartongen. Ett innehåll. Ja. Och för än så länge verkar det svårt för det svenska rättssystemet att hantera det här på något annat sätt än vad man har gjort. Alltså. Det verkar inte vara liksom riktigt funktionellt. Alltså. Ja, det behövs nog hjälp utifrån för att hantera det här, tror jag. Mm. I några former i alla fall. Mm. Det här går inte. Vi måste ta ansvaret själva. Vi måste göra massa saker. Men vi måste samtidigt passa oss för att den här institutionaliserade korruptionen har suttit här en stund. Alltså vi snackar om långt tidigare än det botniska handelstvånget. Alltså. Mm. Det kan nästan alla förstå liksom, att det botniska handelstvånget inte främst syftade till att gagna folk som bor norr om Dalälven. Nej. Nej, så var det ju inte. Det var absolut inte så. Så vad egentligen är det här för någonting? Mm. Och så satt det då institutionaliserade Axel här ordentligt då, med sina indiska fantasier och såna grejer. Mm. Ja, ja. Som sagt. Det är som det är. Och det är vi glada för. Och exemplen på bristande svensk moral saknas ju inte sådär i dagens läge i medierna. Nej, det gör ju inte det. Det är ingen som kan missa hur det här vänder ut. Alltså. Och Märta Louise slutar representera norska kungahuset. Ja. Hur är det med det svenska kungahuset här nu egentligen? Mm. Ja. Den här ormen alltså. Mm. Kungskobran som äter andra ormar. Mm. Ja, det där är en mycket speciell metafor, det får man säga. Alltså. Och någon har tänkt till ordentligt. Mm. Giftig som fan är den. Och döda elefanter i rum kan ni göra också. Mm. Det är ju så alltså. Mm. En speciell orm. Ja. Man slapp ju spränga hela huset i alla fall. Man gjorde det. Den kröp in. Kanske var länge sedan jag gjorde det. Kanske det här bara en historia, en fabel, en sägen. En saga. Som man berättar av någon anledning. Det har redan hänt för länge sedan. Ja. Ormen kanske kröp in igen. Mm. Eller är ormen någonting annat? Är ormen någon som kommer hit kanske? Eller? Jag vet inte. Ja. Det här med örnar är konstigt också. Som i Sagan om ringen. Mm. Drakar. Smaug. Kinesiska. Drakar. Det finns olika sorter. Färger på drakar. Svart drak i Japan. Ja, svarta draken. Militärindustriella komplexer då för all del. En del andra otrevliga grejer också. Läkemedelsindustri och... Tja, vad ska vi säga? Lite rasbiologi kanske. Mm. Ja, mördade in och kajdare. Alltså, premiärminister. Mm. Just det, ja. Ja. Det var den här Takahashi. Han var ju med i det där ett länge också. Ja. Mm. Han kände väl Hirohito-familjen. Han gissade, kunde nog känna till lite grann. Som att de hade Serafa Imaråder och sådär. Jag tror det i alla fall. Ryska-japanska kriget kanske han. Nej. Jo, det fanns ju en rysk revolution där också. Tror jag. Mm, gick inte så bra. Nej. Mm. Verkar konstigt det där. Och första västerländska diplomaten i Asien där. Så vad heter han? Det är Gustav Oskar, han som sen blev... Ja, i Turkiet där. Det är som Erdogan. Han är ju samma gubbe. Just det, ja, just det. Just det, ja. Mm. Och han skrev det avtalet också. Med Ostasiat var det också, förresten, va? Tror jag. Och där var det inte någonting med Särö också. I den här grejen. Särö är det där stället där. De man träffade på sommaren Augusta den 5 var där också. Mm. Just det, så var det. Och sen var ju han den där diplomaten också.
Vad heter han? Var inte han attaché, va? I Tyskland? Ja, jag tror det. Jag tror att det var så. Jag tror att vi har det på den här spionfabrikföreläsningen. Då har väl det Helmut Ternberg. Det var det, va? Ja. Ja, just det, just det. Där finns de här Don och Manuela skiten, det där som vi pratade om sist. Också. Just det, så. Man kanske ska se den nu faktiskt. Det börjar fan bli läge att få liksom... Ja. Vi sätter ju in de här kommentarerna hela tiden också. Så här, dum, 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 dum. Tätare liksom. Mm, skrovet. Och nu är det ganska tätt. Det kan man säga. Nu bär det. Det kan man säga. Eller håller vatten. Vilket man vill. Så är det. Ja, det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Och ja, det här med hur allting sitter ihop, det är ju en grej som tar aldrig slut helt enkelt. Utan det är vår uppgift att hålla på med det här med folkbildning till dess att vi har gjort det så mycket vi kan helt enkelt. Mm. Och då slutar vi våra dagar den dagen. Så är det. Livets resa liksom. Mm. Ja, faktiskt. Det är trevligt att konstatera det, att vi blir aldrig för gamla i den meningen. Och ja, vad ska vi säga? Man får väl konstatera att när flamländska konservativa kräver att man ska lämna då World Economic Forum medlemskapet, då börjar det hända grejer. De här implementeringsorganisationerna. Man väljer att ta avsteg. Alltså. Fjärma sig. Mm. Det där är ju lite sådär speciellt. Alltså. En revision av New York Fed blir belysning av den fiskala vägens beläggning bestående av lögner och bäva månde Handelsbanken. Ja... De här startar ju utredningar nu, det här med kongressen här nu. Det kommer ju bara att leda, det kommer ju leda till på minuten alltså. Att man kommer börja revidera de här grejerna. Mm. Och då kommer man ju naturligtvis resa frågan. Och hur kommer det sig med att man, varför har man arrangerat de här kreditfaciliteterna egentligen? Hur ser det här ut rent funktionsmässigt i konstruktionen? Och då är det kanske inte det så kul med de där 64 miljarderna. Nej, och Danske Bank hade också en bra bibba av det här. Mm. Det där är lite speciellt alltså. Mm. 7-8 där. Mm. Speciellt. Ja, Svin-Otto Littorin alltså, förutom att förfalska meritförteckningar, så har han nu slutfört sitt uppdrag när det gäller det här Beowulf Mining, på tal om gamla vikingar och så vidare. Var ligger Beowulf begraven, vet jag. Att jag har läst en hel del om. Så, ja, mm. Och nu behöver man inte längre en politisk ordförande. När fan behöver man en politisk ordförande? Eller rättare sagt, varför behöver man en politisk ordförande i det här gruvbolaget? Mm. Ja, man kan ju undra, hur är det med det här politiska systemet egentligen i kombination med enskilda vinstmaximering? Är det en lyckad kombination? Ja, det är ju upp till en var att bedöma alltså. Hur är det med den saken? Det är bara så alltså. Befolkningen i Sverige mår emellertid sämre för varje dag som går och varje år som går då naturligtvis också. Och det här tar man upp i Aftonbladet, och självmord utgör då 93% av allt dödligt våld. Och vi har ju sagt det i alla år att det här kommer att ta sin tribut vad det lider. Mm. Alla pallar inte. Så är det. Och då kanske man med det i minnet kanske man ska ge fan i att dansa på gravarna. Alltså. Speciellt inte när det kommer till dem som har det garanterat jävligt ändå liksom. Så. Mm. Så är det ju.
Jaha, och ett JAS-plan körde av landningsbanan. Det här med landningsbanor och landningsställe, landningsverksamhet och JAS-plan har varit en evig följetong. Alltså det är problem med datorerna hela tiden. Alltså den här telekrigsmiljön, alltså den är eländes elände helt enkelt. Och vi säger väl inte att det är den ena eller andra som ligger bakom, men som sagt. Israel håller inte bara på med spionprylar sådär mot länder, utan de förbjuder nu även fluor i dricksvattnet. Varför gör de det? Vi har ju det. Är det för att de är dumma i huvudet eller? Ja, jag vet inte vilket det kan vara. Ja, och det är ett negativt stämningsläge bland den svenska befolkningen på fler sätt, inte minst ekonomiskt då. Och det ekonomiska läget är svårt med hög inflation och svag tillväxt i både Sverige och andra länder. Och pessimismen har inte varit så här stor hos hushållen på lång tid alltså. Det är det näst negativa stämningsläget på väldigt, väldigt länge, säger Svantesson alltså. Ja, vad ska vi säga? Vi såg inte det komma. Det tror jag vi låter bli att säga faktiskt. Det är ju lite speciellt alltså. Och det här med skuldmättnad, där är inte så många andra ens i närheten av ännu. Och ja, det här med Eurovision är ju viktigt i Sverige, och då ska vi prata om det en timme till här nu. Nej, det ska vi inte göra. Det är som det är. Fler länder drar sig ur när Eurovision blir dyrare. Det är Rysslands fel alltså. Ja, man får komma ihåg att den här tävlingen är inte lika stor och självklar överallt som den är i Sverige. Ja, man kan ju också få komma ihåg då att resten av världen inte har en lika hjärndöd befolkning som den är i Sverige. I så fall kan man ju lägga till då här på göteborgskt vis alltså. Ja, som sagt, det är fantastiska tider alltså. Otroligt. Det är ett nöje och en glädje att få göra det här tillsammans med er. Och ni ska ha det största av tack som vanligt för allt ni gör i det här. Och med det så får vi väl tacka för idag, och sen hörs vi senast på fredag då. Men som alla förstår så är det ju liksom, ja, nu är det stand by the hour liksom. Ja, sådär så att. Ja, ni får i alla fall ha en trevlig pig lördagskväll, så hörs vi senast i övermorgon fredag alltså. Hej.